Hallå, ja? Ja, vi är på väg upp nu med hissen. Okej. Men du tycker... Ja, bra, hej. Där måste vi vara ganska kort var. Ja, bra nu. Ja. Okej, okay. Nu måste vi bli mer skickade här. Ja. Hallå. Han kommer chocka nu. Han får ta det. Inte den bästa av dagar. Tack. Nästan den sämsta. Oj då. Vad då? Ja, alltså helgen är borta och jag har knappt ätit ett skit. Jag känner mig utmattad och vi har inte gjort något program för nu. Jag väntar på Thomas och vi är halvfärdiga, så det är inte så lyckat. Jag vill mörda pappa, jag vill mörda pappa. Vad händer? Det är Henrik som var nere och hämtade. Här är ett litet band. Vad härligt. Vi kan prova. Vackra grejer. Ha? Är det bilden? Nej. Vad vill ni då? Ni måste lyssna på mig. Jag är faktiskt upptagen i tjänstärende. Har ni kontakt med min sekreterare? Kan inte du kolla det här? Jag är nyfiken på det. Nu trycker jag på play. Ja, fråga vilken hastighet tänker jag göra. Tack. Ja, ta och kolla nu så inte du trasslar in det första nu. Oj, vad långsamt. Ja, men det skulle vara. Det funkar. Jag är född Arvike 43, mitt under krig, pappa inkallad, ligger vid bergs slussar. Mamma halkar och bryter benet. Känns orolig för hon är gravid och tror att det där kan vara farligt. Så jag har upptäckt med att någon sorts, de hade varit oroliga. Dels är det ju krig, sen tror man att det, alla blir sjuka, jag får kikhosta och alla där vanliga. Men de är alltid oroliga. Konstnären och verkligheten. Två helt skilda begrepp. Vi tar och demonstrerar. Moscow Art Trio and the Norwegian Chamber Orchestra. Så blir det lagom osamt. Med mycket Barbra Streisand som ringas ut på slutet. Och det är bara början. Sen finns det ju country-skivor. Men och långt här inne, då hittar man ännu mer godis. Till exempel... Östen Warnerbring, äntligen. När hörde du honom senast? Nej, Östen. Hallå? Frågan. Ni måste lyssna på mig. Ja. Jag kan få bo hem hos er. Jag har ingenstans att bo efter ett ist i månaden. Ni kanske har en stor lägenhet. Jag vet. Tyvärr kommer vi vidare i programmet här. Och som sagt, jag tar inte en stor plats. Jag kan sova i... Melodicharaden. Under soffan eller... Skulle jag fatta till beslut? Jag kan koka tio åt dig på morgonen. Eller skriva rent manus till det här programmet. Eller någonting som är... Bara jag måste ha någonstans. Vi kan väl prata. Ja, det är 10-11 skivor i botten. Stora kraft och Guds stora erbjudande till varje människa. Det här är pingstkyrkan i Helenlund. De har på fotbollsplanen i Helenlund var det kom en orkester spelade. Och det gick jag dit med naglar och spelade in det. Så det hör barnen leka. Och nu kommer så här, dang, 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 så här, Tivoli-orgel igång. Daj, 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 ja. 1974.
4. Jättesvängigt, dåligt. Det är så där hängigt. Som man är ute och ror. När vi var små, då hade vi så mycket större ögon och vi såg hur allt förändrades på ett sätt som när vi sen blev vuxna aldrig skulle kunna se igen. De vuxna, de var ju väldiga hus av kunskap och makt. Vi hörde, nu startar de bilar, nu startar de företag. Pappa köpte en blå bil. Sen kom jag till Hässleholm och där bodde jag i från 4 till 12. Då vi tyvärr flyttade därifrån och hamnade i Västerås. Så jag fick en massa öknamn, var bäst i klassen, men det hjälpte inte. Kom hem och hade fått sten i håret. Och sa till pappa, de kastade grus på mig och kallade mig för saker. Då sa han, gå ut och kluppa ihop. Men det var ju fan 15-20 stycken, så det gick ju inte. Så jag satt mig på toaletten och tjurade. Och så gick det 3 år. Och så flyttade vi äntligen därifrån. Sen blev det mycket bättre. Så flyttade vi till Sollentuna. I barnets ögon växer världen och orden blir långa som godståg. I barnets ögon, öron, mun och näsa föds världen. Den som minns när första år vet förstås att det är den tid då domedag och önskedrömmar blandas samman under samma fläck. The Soul är nog min favorit. Jag skulle nog vilja... Den här. Trick Bag The Meters. En av de bästa. Det här var något sånt här som vi använde väldigt tidigt i program i P3. Alla de här Eddie Harris-skivorna som har långa stycken la vi in i mellan rätt så bullriga inslag. Eller Prince kompgrupp Madhouse. Så, eller Ken Nordin. Mm. Också sådär ständigt, konstant, jättebra. I Sverige vet jag inte om någon känner till honom. Ken Nordin, den här skivan var hemma i varje skivsamling. A Transparent Mask. Om jag skulle, när jag ska göra den där skivan själv äntligen så tänkte jag göra en Ken Nordin-skiva där man pratar om hur man vaknar mitt i natten och jättehungrig och går och äter i kylskåpet. Det har han gjort någon sorts poesi om med jazzmusik till. Eller han berättar hur han ringer till sig själv i framtiden och väcker sig själv. Eller han gillar fåglar och katter. Ett nytt och aktuellt problem i våra förorter har utkristalliserats. Det gäller en stor grupp människor i vårt svenska samhälle, en grupp som hittills nonchalerats. Ännu en samling utstötta och bortglömda mitt i den glammande nord. Vi tänker på de feta direktörerna, det svenska näringslivets olycksbarn, en samling snea karriärister som helt och hållet kommit på liv. Blivit offer för det samhällssystem de själva hyvlat till. Ja, var ska de ta vägen? Alltjämt på flykt undan samvetets malande röst. Var finns dessa rotlösa existenser en fristad, en trygg hamn att parkera sina ödsliga jaguari? Skulle ni släppa in en stenrik, grubblande flottburk innanför er dörr? Eller skulle ni låta er dotter gå ut med en koncernspåt i 40-årsåldern? Nej, vet ni vad! Här är jag! Det är samma sak hela tiden. Nu är jag här! Det är samma sak hela tiden. Nej, nu ska jag berätta varför jag är här. Jo, jag är här som ni som är här också. Alla är här och ingenting kan förändras. Därför att vi är här allihopa. Som är här har kommit. Ja, säg det. Är inte de här första banden som vi pratar om? De har, nej. För att säga, men det är gärna försäljning också. Nej. Men här... Och de är nej, det var jag. Kvar. Och jag tror jag gjort för någon samtidigt. Diktuppläsning som vi gjorde. Och nu ska jag berätta varför jag är här. Diktuppläsning? Jo. Ja, det står inget ord. Jag är hos alla andra.
Att, och det är så här, bäckestillastående. När jag skriver in mig på Sveriges Råd så skriver jag alltid Audrey Hepburn som namnteckning. Eller Otto Plommonhut när jag gör kopior. I filmen möter vi en hopblandning av tidsbegreppen. Det är med små medel regissören lyckas inskärpa att problemen är eviga, allmänmänskliga. Man är någonstans och det finns ingen tid, och det gamla Eldorado fanns aldrig. Det var ju Hillary Clinton som sände det, och jag tror de här programmen hemma hos som en del av er fortfarande frågar om dem. De är nog mer en sorts tecknade serie. '59-60 kommer du till Sollentuna. Ja. Mm. Då är det 16-17. Och sen där alltså börjar jag hitta en långsamt kompis. Och så börjar vi... Får skrivmaskinen, jag får bandspelen. Och jag får med mig kamrater och vi börjar skriva. Och jag läser låtgård till biblioteket. Lovar en massa saker. Det händer saker då. Man kan läsa Kerouac och Joseph Heller. Och... Ingenting håller längst i längden när ingenting är starkast, och så småningom kommer någonting att ersätta ingenting. Det här är en collagestruktur som gäller den moderna mediasituationen där bilden inte är starkare än någonting än sig själv. Så kommer alltså popkonsten med bland, när man blandar det vi lyssnade på för en stund sedan. Det var alltså den här insikten att man, modernismen i konsten säger att du bestämmer själv. Du kan blanda med vad som helst. Så börja om från början. Gör någonting annat. Sampla och rör om. Alltså gärna med en idé, men för att få igång huvudet så tar jag fram olika instrument och penslar. Och, ja, instrument har jag aldrig lärt mig. Istället så tog jag bandspelaren och skrivmaskin och kopplade ihop dem. Och började göra radioprogram hemma. Ja, det här är ett band till oss. Sten Cederqvist, Odengatan och Palgatan 15, 5 i Västra Frölunda. Skickade detta 1972. Jag vet inte vad det är som driver mig att varje fredag kväll skrida fram till min radio, knäppa på den och lyssna in i ert fantastiska program. Förmodligen är det någon destruktiv drift som finns latent hos nära nog varje individ representerande släktet Homo sapiens. Ja. Jag tycker det här är en sån här avslutad historia. Vi gjorde de programmen 71-76. Jag är egentligen inte så där väldigt tänd på det om och om igen att åka tillbaka dit, eftersom nu är bättre. Nu är dåligt och bra på en gång. Jag håller på att dra in kloakledningar i mitt vardagsrum här. Ja, det var intressant. Det kanske ni skulle behöva. Så mycket dyka som ni pratar.